Välkomna till ett nytt avsnitt av 3S. Det är ju V75 som gäller i det här avsnittet och inför Halmstads tävlingar på lördag. Med mig har jag Linus Eriksson som ska hjälpa till att gå igenom rubrikerna i det här avsnittet. Hur är läget med dig, Linus? Det är bra. Jag är taggad till tänderna, tänkte jag säga. Vi hade ju fina tävlingar igår i Halmstad när det var sprintermästaren som avgjordes och vi fick se en ny uppvisning av Francesco Sett. Vi fick ju dessutom med oss ytterligare lite jackpotpengar som ska ut på lördag här. Så att ja, det ser riktigt spännande ut i helgen. Just det, och det är väl runt 58 miljoner som ATG räknar med att det ligger i sjurättspotten där. Så det är ju trevligt. Och ja, vi ska väl se om vi kan fortsätta på den fina formen vi hade i onsdags i det här programmet. Det var ju, spiken satt ju, Babbel Effe. Och i skrällloppet som vi hade så blev det ju en ordentlig skräll i Express Love och Chaset Beamer förlorade. Så att, ja, vi ska se om formen håller i sig även över lördagen här. Så vi drar väl igång direkt med den första rubriken som är spiken. Då ska vi se vilken avdelning vi landar i. Du får berätta direkt här vad vi ska gå till för lopp, Linus. Vi går till V75-4 och på den i nuläget klara favoriten. Och han lär väl också vara så. Men det tycker vi är befogat. Två, Kövras Joker, som har gjort tre starter här i år. Vunnit samtliga. Samtliga segrar har också dessutom sett ut på samma vis. Det är spets och slut. Och det är det scenariot vi också ser imorgon. Härligt. Är han spetsfavorit direkt? Ja, han visar ju senast här. Det var Åmål då, innerspår på Åmål. Det vet vi ju sedan tidigare. Det är väldigt svårt att hålla ledningen. Men det var inget snack om saken. Pang sa det till spets. Och sedan ser vi på intrycket över upploppet att det går väl inte att se mycket bättre ut här. Det var visserligen inte det tuffaste motståndet, men intrycksmässigt så... Så fick man ju känslan att han hade kunnat springa några sekunder snabbare. Så att toppform, läge för ledning, kanske bästa hästen i fältet. Mycket mer kräver vi inte av en jackpot-spik. Nej, då sätter vi punkt för den här rubriken och har ju klart med spiken då, alltså två Kövras Joker. Så då ska vi gå vidare till nästa rubrik som är skrällloppet. Ja, då ska vi se om det är mer att prata om i skrälloppet som är V75-2. Det är ju ett ungdomslopp och en Wången Cup-final, så att det lär vara många kuskar som är taggade inför den här uppgiften. Klar favorit och mest betrodd är nummer 6 Blackfire, Gustav Johansson. Men ja, kanske blir vi lite väl mycket betrodda i våra ögon. Ja, det har väl hästen blivit här. Jag tippade själv loppet här i måndags och la just 6 Blackfire etta i rankingen. Men procenten har ju stuckit iväg alldeles för högt här. Att han ska vara sträckad på närmare 50% känns väldigt överdrivet. Och bakom här blir det ju av förklarliga skäl då många hästar som är klart underspelade. Mm, det låter ju härligt om vi kan få in en sådan vinnare som är underspelad då. Nämn någon och vem vi främst lyfter fram. En som jag också la i A-gruppen och som vi har känsla för är 2 Valerän, tror jag det uttalas. Ett bra 4-åring sto här. Ser kanske inte ut att ha den mest eller bästa raden om man bara kollar på placeringarna, men bakom den här raden så döljer sig faktiskt några ganska bra prestationer. I årsdebuten näst senast så hade hon ju ett dåligt läge i Tingsryd. Kördes ingenting då och gick i mål med sparat utan att pressas. Senast fick hon gå på 800 kvar ute i spåren på Jägersro. Fullföljde då på ett bra sätt bakom Asa Always Ready och Golden Rain bland annat. Men vi vill gärna ta upp en insats från i fjol när hon var ute i Oaks-kval. Slutade då trea bakom Senorita Tokyo och Great Skills. Det är ju två hästar som vi vet tillhörde och tillhör de bästa i fyraåringskullen. Trea bakom dem då trots grovjobb och då var det barfota runt om. Nu är planen att man ska rycka skorna igen. Det är bra läge, hon är snabb ut.
kommer hon till ledningen och är lika bra igen på barfotabalansen, då ska hon inte vara streckad på 4%. Mm, spännande, det är ju ett riktigt intressant och kul drag där i V75-2, där två väljer en. Någon mer som du gärna lyfter fram här i loppet? Ja, ytterligare en som vi tycker är lite för lite betrodda är 4 Vasco. En välstammad herre här som det kanske inte riktigt har släppt för, men som man får känslan av att det finns en hel del kvar i. Och näst senast gjorde han då debut i ny regi för Ulf Stenströmer. Gjorde det bra då efter lång vila. Senast var ju tanken att han skulle vara lite bättre då, men då blev det galopp direkt från start, så att den här starten är bara att glömma. Nu blir det då här tredje starten, har fått 2 genomkör i sig, och nu sätter man dessutom på amerikansk jänkarvagn som har fått fler hästar att tända till, så att 4 Vasco får man inte heller glömma. Bra, då har vi fått två riktiga drag där i V75-2 som måste med på kupongen i skrällloppet då, V75-2. Återstår då en rubrik i det här programmet, och det är ju chaset. Den här veckan landar vi i V75-7, och det är gulddivisionen, för att hitta chaset och en häst som blir alldeles för hårt betrodd där. Berätta lite om det här loppet då, Linus. Ja, det är en ganska öppen och fin gulddivision här. Det är väl inte de allra värsta kanonerna, men det får man ju sällan på sommaren när det är en vanlig gulddivision, så att säga. Men öppet lopp här, där vi tycker att ett emoji har fått lite för mycket streck, och att ja, vi är kanske inte så sugna på att betala för honom. Nej, han ligger väl klart högre i spellistan än vad vi har rankat han. Vi tror väl på en hel del andra hästar före honom i rankingen. Ja, precis. Om vi då tar emoji så rankar vi honom 6:a. Han är i nuläget tredje handare i loppet, och det säger vi som sagt är fel. Det man ska tänka på med emoji är att han gjorde flera bra insatser i fjol. Alltså fin ut även senast vid spetssegern. Men det är klart mycket tuffare nu. Det är första gången i gulddivisionen. Han har innerspår och han kan öppna. Men det är snabbare hästar han möter nu. Och en sådan som till exempel 8 Knight Brodde har vi sett öppna visslande snabbt, även från spår 8, om vi tar till exempel starten i Olympiatravet, där han faktiskt spetsade från just spår 8. Så att inte säker på att emoji håller upp, och även om han skulle lyckas hålla upp så kommer det nog kosta en hel del, och när han då möter tuffare hästar här, ja, då är vi lite skeptiska till att han ska vara så här pass hårt betrodd. Mm. Vad säger du om favoriten då, 11 Admiral As, som galopperade i Elitloppsförsöket och sedan var 5:a i Oslo Grand Prix där. Mm, rätt favorit enligt oss, men det är lite samma här. Vi har väl ingen jättekänsla för att det är en häst man går rakt ut på. Tycker det finns lite mer att bevisa, även om vi vet att, eller känslan är att han kan bli en bra häst även om man säger för eliten. Men krångligt läge, en häst man inte litar fullt ut på som kan galoppera och ja, många och runda helt enkelt. Han sträckas, men vi kommer att gardera. Känns som att det kan bli ett sträckkrävande lopp här i avslutningen. Ja, det är ju frågan hur man gör rent speltekniskt här. Det är ju flera hästar man känner kan vinna. Men det är också väldigt spritt på sträcken. Och det kanske inte är jättekul att sitta kvar med 6-7 sträck. Och alla är sträckade över 10%. Så att det kanske är läge att man ska gå lite kortare i alla fall än att ta de mest betrodda, så att säga. Och då är ju sådant som ett emoji som faller utanför ramen. Så är det. Och den har vi alltså chasat den här veckan. Sammanfattar vi det hela då. I veckans rubriker så är spiken 2 Kövras Joker i V75-4. Skrälloppet landar vi i V75-2. Där vi främst varnar för nummer 2, Valerén. Och sen är chaset då alltså nummer 1, emoji, som vi chasar i V75-7.